kommer till Katba. Det blir härligt. Kamera. Trevligt så. Nu är vi på båten. Där är vi. Vågar båt Katba. Vi har knappt sovit på 3 dagar nu. Så vi är jäkligt trötta. Vi vill nog bara sova lite. Ja, så idag blir det kyck för. Det blir det. Middag och tidig natt alltså. God morgon! Ja, det går eftermiddag. Vi har äntligen fått sova en hel natt. Ja. På nästan en vecka nu. Det känns skönt. Hur känns det? Har sovit bra nu? Nej, det känns bra. Känns bra. Ja. Vi ska ladda upp lite fried rice nu, sen ska vi ta moppen till nationalparken. Nationalpark. Här har vår nya moppe som vi hyrt. Kostar inte så mycket. 200 000 dong, så typ 80 spänn. Ja, 80 kronor för 2 dagar. Och äntligen lite sol alltså. Det är fan varmt i den här. Lite mat. Right. Nu är vi i National Park här på ön. Kostar 80 000 dong också, lite dyrt tycker jag. Kostade för fan 30 kronor. För jävligt. Det är Lexis värsta madrum. Trappor. Ja, alltså kan någon som kollar på våra vloggar bara snälla räkna hur många trappor och trappsteg det vi faktiskt har gått i nu. Det är helt otroligt. Jag har aldrig gått i så här många trappor i hela mitt liv innan alltså. Kommer komma hem med så jävla snygga vader, ska du veta. Ja. Det känns ju tryggt. Dangerous. Och för dem som kanske inte vet, så idag, den 5 mars, vilket betyder... Anniversary. Ja, vi firar 1 år idag. Och det gör vi med en hike. Dangerous hike. Ja, jag är så jävla svettig. Det var väl kanske inte så här vi föreställde att vi skulle fira vår ettårsdag. Du tänkte en kryssning typ. Jag tänkte att vi skulle hajka här i alla fall. Jag tänkte en lyxkryssning, men Johannes tog mig på en hike i början. Det är lika bra det. Budget också, gratis. Exakt. Bara lite till. Alltså nu är det ju inte ens trappor längre. Nej, men det är en fin utsikt. Wow. How beautiful. And we are finally here. The champions. Lovely view. Supertrevligt. Tänk att vi har varit tillsammans, eller officiella i alla fall, 1 år nu. Nu firar vi lite ett år så. Jag tänkte fira och ha en trevlig middag. Men jag ska sitta alla och knarka med oss. Man ska inte ta droger. Dag 2 av att vara i Katba. Och vi är på en båttur. Season is not a Vietnam from May to August, so there are a lot of heavy rain during the storm. It's very difficult this season. Vilken tung sten, den kommer nog trilla snart. Tror jag. Hello. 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 Are you excited? We cannot, yes. Go to the dog, we cannot go inside the dog cave anymore. Yes. Very excited. Då kör du in idag, Magnus. Hallå. Oj, här är det.
skönt när man kan slappna av och åka lite kajak. Jag satt mig kommer så jävla gott känner. Professional kajak driver. Hej hej! Nu blir det kakpaus för Lexi. Nu ska vi besöka The Floating Fish Farm. Happy man. You don't believe me? Put your finger down to check it. No, no. You go ahead and talk here and say. Yeah. Would you like to give them some food? On the net, don't put in the hole on the net. There. Yes. Okay. Då tycker de fiskeriet än så länge. Jag tittar att det kommer lite fler plankor att stå på. Det är lite läskigt att gå här. Man kan få trilla ner till någon haj, men du har rätt bra balans. Han sitter an och säger att man kan bli mördad av de här fiskarna. Det är inte jätte... Nej, han är en cool guy alltså. Ja, men jag behåller också livet gärna. Jag tycker det är väldigt trevligt här på den här såna hjälpöda. Kommer du över? Det är en balansgång. Ska vi se. Jag måste gå. Kul att vara här. Den här hunden simmar ut hit. Ja, vilken balans han har. Ja. Så, vi har varit hemma efter båtresan. Duschat. Gjort oss lite i ordning. Mm. Nu ska vi äta middag med två kompisar. Yes. Gör för 4 kronor. Flaskan. Otroligt. Du är färdig med Katba. Mm, vi var bara här som sagt i 2 dagar. Och nu rör vi oss vidare. Vi skulle till Da Nang. Men vi har ändrat planer så nu ska vi till Ninbin. Och sen till Da Nang. Yes. Det ska tydligen vara ett must go här omkring. Så, mm. Så att nästa gång ses vi i Ninbin. Hejdå!